Hej och välkommen till Andreas kök. Idag då ska vi snacka lite om stekpannor och non-stick-beläggningar. Idag, jag tänkte prata lite om stekpannor och beläggningar. Det här är lite så här oskriptat. Jag hoppas att jag får någon bra sammanhållning på det här ändå. Men ibland kan jag tycka att det kanske råder lite så här förvirring om stekpannor, vad man ska använda dem till och när och vilken som är bäst. Jag kommer ju inte prata om märken eller något sånt där. Det tycker jag att det där får man nästan hitta själv, vilken stekpanna som passar en själv. Men kanske lite vilken beläggning man ska använda. Ska man inte använda en belagd panna? Vad är skillnaderna? För alla de här har för- och nackdelar oavsett vad du än ska använda. Jag tycker inte man ska bli lurad heller. Så att vi ska prata lite om det här. Non-stick-pannor. Det är ju något som oftast klingar i era huvuden kanske, är ju teflonpanna som det brukar kallas för. Teflon är väl lite fel att säga, för att teflon, det är egentligen ett skyddat varumärke utav då teflon. Det riktiga egentligen samlingsnamnet är ju PTFE. Jag kan inte exakt vad det heter, polyuretan, fluor någonting. Alltså det är en plast som är väldigt hal, liksom hala glidegenskaper som då är lite härdat. Giftigt också egentligen, den bryts inte ner. Om det är giftigt för människan att få i sig, det där håller jag osagt. Jag är ingen läkare och jag bryr mig inte vad rapporter säger heller. Jag använder liksom PTFE-pannor ibland också, men jag byter ut dem också. Men om kroppen absorberar det stannar kvar, eller om det åker ut sen när vi skiter eller pissar, det håller jag osagt. Men PTFE då, och annars samlingsnamnet, det är ju non-stick-panna. Och här har vi olika typer av non-stick. Dels har vi då märket teflon eller PTFE-pannor. Kan även kallas för P-fas. Teflon då är ju en typ av P-fas. Sen har du ju även en keramisk non-stick, alltså en keramik. Keramik, då kanske du tänker på krukor och liknande, för det är ju keramik. Men keramik, det är ju liksom sand som du smälter och då blir det glas. Så att det är en glasbeläggning. Ibland kallas det även för solgel. Det är likadant. Fördelar och nackdelar med alla de här liksom typerna. Här har jag 2 stekpannor. Den här är extremt ny, för den är helt ny. Båda kommer ifrån Ikea. De ser ganska lika ut faktiskt. Det här är faktiskt en teflon. Men de använder då det riktiga märket teflon då på deras stekpannor. Och sen har de olika graderingar. Det är platinum och titanium och vad de nu heter. Men den här börjar bli sliten. Det är inga skärsår eller skrapsår och sånt där. Men man märker när man börjar steka saker, så märker man att det vill fastna lite lättare. Och då är det dags att slänga den här. Även om den liksom inte är har flagnat. Det finns inget sätt, vad jag vet, som du kan återställa såna här pannor. Jag har sett många andra där de säger att man kör in i diskmaskinen och man tar salt och man värmer och ena efter andra. Nej, det funkar inte så egentligen. De här har egenskapen att så länge det liksom släpper så är det. Det kan inte fastna någonting. Diskar du med diskmedel så ska allting släppa, och gör inte det, men då är beläggningen dålig. Det kan bero på att du har hettat upp det för snabbt eller haft det för varmt, för de här är värmekänsliga. Sen har vi den här också. Det är egentligen typ samma modell. Det här är Ikeas också. Men man har bytt ut nu den här teflon eller PTFE-beläggningen mot en solgel. Det är en keramisk yta istället. Också väldigt glatt nu i början. Men de har för- och nackdelar också. Just den här keramiska ytan, den är dyr att tillverka och den är svår att tillverka. Det ska du få väldigt platt och så vidare, och ska du få alla egenskaper. Så vad man gjort också med den här stekpannan är att man har gjort den här botten mycket tunnare. Bara för att dra ner på kostnaderna, för att då få fram en billig stekpanna. Så jag får se hur bra egentligen den här själva stekpannan egentligen är.
Men som sagt var, solgel eller keramisk yta. Samma egenskaper som teflonet egentligen. De här är dock... De har lite nackdelar på sig. För det första, eller fördelen är ju att det är ingen PTFI, det är ingen PFAS i det här. Så att de är liksom giftfria på det sättet. Nackdelen är dock att den här non-stick-beläggningen, den här slits ut mycket, mycket snabbare. Och är mycket känslig mot hårda slag. Det släpper gärna små fliser från de här. Och har det släppt en flisa, då är det bara att slänga stekpannan, för då är den förbrukad. Så att den har lite nackdelar. Men ja, lite bättre hälsoegenskaper. Så att, och det finns ju mängder utav de här också som man får testa. Ja, inte två likadana stekpannor. Där är ju liksom en plätt. Nu blir väl norrlänningarna jättearg för att jag säger att det är ett plättjärn istället för pannkaka eller vad man nu vill säga. Ja, plättjärn i alla fall. Där är rent gjutjärn. Den väger några kilo. Men den är ju som sagt var helgjuten. Sen har jag den här stekpannan. Kolstål. En hybrid mellan en stål. Alltså man har ju blandat gjutjärn och då stål istället. Vad man får är ju, du får samma bra egenskaper som från en gjutjärnspanna egentligen. Men vikten blir betydligt mycket lägre. Gjutjärnspannorna och de här kolstålspannorna, det är en stekpanna du kan ha för livet egentligen. De slits inte ut. De är extremt hållbara. För- och nackdelar med dessa också. Fördelen är att de tål extremt mycket värme. Kan få upp enorm hög värme. Jättebra om du ska steka kött, göra smashburgare och liknande. Nackdelen, det finns några stycken. En nackdel är ju att du helst inte ska arbeta med någon syrabaserad mat. Vin, så när du gör en köttfärssås, dels har du tomater, det är syra i den, du har vin i det. Det kan få, liksom, det får den här beläggningen att rosta och du kan även få små gropar i själva disk, eller i godset, eftersom att det fräts upp. Och även att det blir en bismak, du får en metallisk smak i maten. Och vad är då syra? Om det, som jag sa, vin, tomat, vitvinsvinäger, alltså all typ av vinäger och ättika bör man då liksom, bör undvika. Sen finns det en gammal myt tycker jag som finns kvar, och det är att du inte ska diska de här med diskmedel, att de förstörs. Den myten, bort med den. Alltså, du kan diska det utan problem. Förr så hade man i diskmedel något som kallas för lut. Extremt, liksom, det är giftigt och frätande. Och det gjorde så att diskgodset började rosta. Lutet används inte i dagens läge. Allting är liksom med svanmärkt och liknande. Så att idag kan du faktiskt diska dem utan problem. Och det här diskar jag jämt med diskmedel. Du blir av med lite fett, vilket gör att du blir av lite utav den här naturliga non-stick-beläggningen kan vi kalla det för, eller egenskaperna. Diskar du bara med varmt vatten, då kommer ju lite utav det här fettet finnas kvar hela tiden. Och så byggs det på, så får du bättre och bättre liksom non-stick-egenskap. Där väljer du själv hur du vill göra. Jag tycker bara att det är lite fräschare och diska det med diskmedel. Sen brukar jag ta lite matolja ibland och smörja in den istället. Men du kanske inte ska ta matolja om du vet att den ska kanske ligga i din kökslåda i en månad eller liknande. För att den här matoljan, den härsknar. Men använder de kontinuerligt, absolut. Då kan du ju liksom smörja med matolja eller bara skölja av dem med en diskborste och varmt vatten. Diskmaskin skulle jag aldrig lägga in de här i vilket fall som helst. Men diskmedel, det går jättebra. Sen har vi det rostfria. Det här är ju en sauteuse. Det är väl en liten hybrid mellan kastrull och stekpanna. Väldigt höga kanter. Bra om du ska göra såser och liknande. Stor botten. Traktörpanna också om du ska göra mycket mat eller kanske köttfärssås och liknande. Men de är rostfria. Tål diskmaskin. Hög värme. Funkar på alla spisar. Nackdelen är att du inte får en non-stick-yta på de här. Eftersom att det är liksom ett rostfritt stål. Den suger inte till sig
Fettet, i med fettet i de här i början liksom att steka. Jättebra att steka kött i också. När köttet det bränns fast och sen när det väl vill lossna lite från ytan, ja, men då är den sidan färdig och då kan man då vända på steken. Men ja, då kan ju bryna. Jag tycker att det blir riktigt gott att steka i de här. Jag är kanske inte riktigt vän med just rostfria pannor och liknande. Men det här är väl också lite så här allt och allo. Det är liksom, det tar kanske ett litet tag att lära sig att använda, oavsett om det är någon stickpanna, gjutjärn eller rostfritt då. Men när man väl kommer igång och har lärt sig det här och använder de här, då går det vad ska jag säga? Då är det jättelätt att använda dem. För- och nackdelar med alla de här pannorna. Alla har ju för- och nackdelar. Något som alla egentligen har gemensamt som man bör göra, det är ju alltid att börja värma upp godset långsamt. Inte sätta på högsta värme eller 7:an eller vilken gradskala du nu har. Värma upp godset långsamt istället, så brukar det hålla mycket, mycket bättre. Nackdelarna med då non-stick-pannorna, då PFAS teflon, det är att de tål inte jättehöga temperaturer. Ungefär runt 260 grader. Då börjar det bildas giftiga gaser från teflonet eller PFASen. Det är liksom plasten som börjar smälta och sen är det bara att slänga den stekpannan. Något som är väldigt bra också, om olja eller margarin, smör, har det i början i stekpannan också. Man ska inte värma upp dem typ tomma. Du får liksom ytan att hålla sig fräsch mycket, mycket längre. Sen har vi gjutjärn och kolstålet. Samma sak där. Värma upp dem långsamt istället. Värmer upp dessa gods för snabbt, då kan de spricka. Och har du även en induktionsspis så har du otur att liksom stekpannan spricker, då spricker även glaset. Sen är din spis förstörd. Fördelarna med kolstålspannor och gjutjärn, det är att de tål extremt hög temperatur. Det är liksom stål och järn. Du kan ju hetta upp dem till flera 100 grader utan att någonting händer. Dock, som jag sa tidigare, värm upp dem långsamt. Speciellt gjutjärn. Gjutjärn har jättebra magnetiska egenskaper. Jättebra egentligen för en induktionsspis. Men nackdelen med just gjutjärn är att den kan behålla värmen jättelänge, men den tar inte åt sig värmen lika snabbt. Så skulle du sätta på den för snabbt, det är därför de spricker också. För att värmen inte kan fördela sig ordentligt. Och den här värmen, den måste ju ta vägen någonstans. Så sätter du på för hög värme, då kan inte själva stekpannan absorbera värmen. Och den går rakt ner i elektroniken och kan förstöra din spis också. Det rostfria, ja, likadant där. Vad ska jag säga? Värma upp det långsamt. Och likadant där när det blir väldigt, väldigt varmt. Ta det lugnt när du ska kyla ner den. För att blir den kall väldigt snabbt, då kan den vika sig den kan vika ihop sig helt. Den har tyvärr en sån egenskap liksom, så att långsam upphettning och långsam nedkylning helst på dem, så kommer de hålla sig raka och fina länge. Vilka redskap ska du använda till stekpannorna? Non-stickpannor, keramiska, PFASen, mjuka redskap, plast, slickepottar, gummi, liknande, aldrig metallredskap. Det finns ju några hybridpannor som kallas för häxkladd och liknande. Där de säger, ja, men man kan köra vispar och du kan använda, ja, men de är lite fake de stekpannorna, för de har små ska man säga, taggar, gupp i beläggningen, så att du har liksom en non-stick beläggning egentligen i botten, och sen så är det små metallpartiklar som ligger ovanför, så att när du drar ett metallredskap så åker det oftast på den här lilla rostfria lilla ytan. Det är därför de säger att de tål metallredskap. Men nej, det är vad ska man säga? Det är lite fake ändå. Det är ju liksom en keramisk yta under dem ändå. Men som jag sa, mjuka redskap eftersom att det är liksom en mjuk metall. Gjutjärn, kolstål, där kan du använda vilka redskap du vill. Stål eller plast eller trä liknande. Det där spelar absolut ingen roll. Och likadant med de rostfria pannorna.
plast och metallredskap. Det är inget problem. Behöver man så här många stekpannor som jag har? Ja, kanske inte. Men jag tycker att det kan vara bra, hur ska man säga? Beroende på vad du ska laga för mat. Som jag har sagt tidigare, gjutjärn. Ingen syra i dem. Och gör du mycket mat med syra, då måste du ha en annan stekpanna till det. Då får du ha kanske en stålpanna eller en non-stick-panna. Det är det som gäller. Man kommer inte undan. Och ibland har du kanske en maträtt som exempelvis fisk som du behöver steka på väldigt låg temperatur. Då fungerar heller inte gjutjärn eller den här rostfria metallen. Det är väldigt svårt. Fisken kommer jättegärna fastna och så får du kanske lite för mörk färg. All fisk kanske man inte vill få så för mycket färg på heller. Du ska bara få upp temperaturen. Och då behöver du någon stekpanna. Så att jag kan inte säga vilken stekpanna du ska köpa eller vad som är bäst. Men det är bra att kunna liksom variera. Och vill du försöka skippa den här PA-fasen, men köp den keramiska solgel-varianten då. Den håller kanske inte lika länge, men då har du i alla fall kanske ett gott samvete om hälsan. Men att bara säga att du ska köpa det här för det är bäst, nej, det funkar inte så. Variera gärna. Storleksmässigt, där får du också ta något som, är du ensam, då kanske det räcker med några få små stekpannor. Och har du en familj, då behöver du blanda både små och stora. Så jag kan inte komma med mer råd om det där ändå, tyvärr. När du ska köpa en stekpanna, låt kanske priset avgöra lite grann. Du kanske inte ska köpa någon stekpanna för flera tusen heller. Du ska inte köpa någon liksom billig stekpanna för 39 kronor på Ikea, ÖoB och Rusta och så vidare. För är de väldigt billiga och väldigt lätta. Här är en så här stekpanna. Den här använder jag egentligen nästan aldrig. Den här brukar jag ta färdiga kebabspetten och lägga på bara för att jag ska få lite mönster. Men liksom det här är jättelätt. Och varför är den det? Ja, den här är egentligen aluminium. Aluminium, jättebilligt, tar till sig värme, också väldigt snabbt. Nackdelen, det funkar inte på induktion. Så vad gör man? Man gör sån här. Man tar lite metallisk magnetisk panna så att det fungerar på en induktion. Det är därför. Sen har man gjort så här små, liksom, det här är små nitar. Så att man har fått fast den här ytan. Nackdelarna ändå, det finns även de som har litar så att det är lite gropar. Rena döden för en induktionsspis. För magnetismen, den hoppar emellan och egentligen så bränner man sönder själva spolen i spisen. Du kanske inte märker det, men på sikt så kommer det bli dåligt. Men skippa så här liksom billiga stekpannor. Är du en fattig student, även om du är en fattig student kanske har ditt första hem, investera i lite dyrare stekpannor. Det behöver inte vara jättedyra, men skippa just de här billigaste. Köp en stekpanna som i alla fall håller lite längre och liksom, din plånbok kommer ju spara på det. Och miljön. Exempelvis den här stekpannan, det ser ut som att den har en ganska tjock botten om man kollar här. Egentligen är den är relativt tunn. Alltså den här funkar, jag gillar den här stekpannan, speciellt steka pannkakor med tanke på lutningen där. Men rostfritt här, men innanätet här är som egentligen fyllt med aluminium, någon typ av aluminiumfolie eller liknande. Aluminiumet, billigt, låg vikt, tar till sig värmen ganska bra ändå. Och sen bakom den här non-stick-beläggningen, där är det också lite mer rostfritt stål. Där är liksom lite medium. Det är liksom, det här ser till i alla fall så att den håller ganska länge. Det är ett bra val. Kolstålspannan, man känner, det är svårt att se hur tjockt godset är. Man ser kanske någorlunda på kanterna. Men man har ju vikt ut den också så att ögat kan ju lura sig lite. Men du känner ju på vikten. Den här väger ett par kilo. Kan det vara? 1,5-2 kilo. Och dessutom så håller den ju värmen väldigt bra eftersom att det är ett kolstål också. Så att när du lägger något kallt kött eller något liknande så försvinner inte värmen lika snabbt heller. Sen har jag sett vissa YouTubers liknande. Ja, men du köper det här stålet, köp sen stål och så vidare. Och så är det riktigt stål som står man och knackar på det här som att det ska vara solid. Men
Du kan liksom knacka, det spelar ingen roll hur det här ljudet låter, det är solitt ändå. Det är liksom stål vi snackar om. Så att hålla på att stå och knacka på det här och säga att det är jättehållbart. Det är ju liksom nästan bara säljargument. Jag har ju liksom, tar den här nya stekpannan ganska lätt. Den här låter också jättesolid, men det är liksom, det är ju ett aluminiumhölje här inne också. Så stå och knacka på det här och säga om det här är kvaliteten. Jag går inte på det där ljudet. Det här låter väl också ganska solitt ändå, fast det här är aluminium och lätt som tusan. Så att håll inte på att tro på massa andra YouTubers. Sen ska man kanske köpa svenskt stål eller ta det som du själv vill, som du har råd med. Stöd helst svenska butiker, det är klart du ska göra det. Det säger jag ingenting annat om. Så det var lite om stekpannor. Kanske lite osammanhängande. Jag kanske skulle haft något typ av manus och följa. Men jag kände att jag vill ändå förmedla lite ändå utav mina kunskaper om det här. Jag hoppas ändå att du tyckte att det var intressant. Är det något jag har missat så skriv i kommentarerna så kanske jag får göra en uppföljning. Eller vill du veta någonting annat, om någonting annat så kan jag ta upp det också. Jag kan ju prata lite kanske om kastruller och stekpannor, om att men vad bör du ha kanske i hemmet? Vad är liksom grunden att kunna ha i ett hem så att du kan liksom laga någorlunda bra mat. Kom med idéer och säg vad ni tycker. Liksom, försöka hjälpa mig och bygga upp den här kanalen så att det kanske blir lite större och mer intressant. Men nog om det. Jag hoppas att ni gillade det här klippet ändå. Följ mig på Instagram också, Andreas_kok. Där det kommer lite andra saker som händer ibland i livet. Snart är det också dags för semlor så jag får väl göra min semla sen för året 2026. Så med det sagt ändå, ha det så jättebra. Hoppas att vi syns snart igen. Hej då!